Det har äntligen blivit dags att få lära känna årets kärlekstörstande bönder. Jag hoppas ju att min sexiga bondmora finns i den här högen med brev. Ja, nu börjar det bli pirrigt faktiskt. Men det är så sant. Jag vill gifta mig och skaffa barn. Det är det jag längtar mest efter. Gärna så, man blir nu jobbig och hejt. Så hon tyckte du var jättesnygg? Ja, det är nästan lite generad inför. Bonde söker fru. Start onsdag klockan 8 i TV4.